Då ska vi se. Nabil betalar 32% i skatt på sin månadslön som är 21, 700. Hur mycket får han kvar efter skatten? Och här kan man ju lösa den här på två stycken sätt. Det ena alternativet är att först räkna ut hur stor är skatten och sen ta och subtrahera det från 21700. Alltså man tar den månadslön han får före skatt. Och sen subtraherar man med skatten. Då får man ju hur mycket han är kvar. Men det finns ett sätt som gör att man kan göra den här beräkningen ett steg. Det är ju att göra på det här sättet. Och det är det som jag tänkte visa här. Att totalt finns 100%. Alltså 100% är det som finns. Det är den här hela månadslönen. Det är alltså 21 700. Och det är som är 21 700 kronor. Och så sen är 32% i skatt. Och det som finns kvar då. Det är ju resten upp till 100%. Så det som finns kvar efter skatten är då tar vi alltså 100 procent minus de här 32 procenten och då har vi 68 procent kvar och sen så räknar vi delen är lika med andel Multiplicerat med det hela Så den här delen då Det är den här andelen som är 68 procent omskriven i decimalform Så det är 0,68 Multiplicerat med 21 700 kronor 0,68 Multiplicerat med 21 700 och då blir det 14 756 kronor. Så det är hur mycket han har kvar efter skatt. Så svar. Han har kvar 14 756 kronor efter skatt.